och välkomna till en ny video. Jag står här med ett glas rödvin för det är fredag kväll. Klockan är typ 7 på kvällen. Jag är hemma hos Jannes. Om ni kollade min senaste vlogg, jag kan länka den här beskrivningen, så var vi varit här hela dagen och jag har jobbat och vi har liksom inte kommit därifrån. Så att nu är vi fortfarande kvar här. Janne har kommit hem från jobbet. Vi har börjat laga lite köttfärssås. Vi har hällt upp lite rödvin och nu är det helg och det är fredag. Så jäkla nice. Och om ni också såg förra vloggen så var jag och köpte naglar. Och jag satte på mig dem, men de är så jävla långa. Så jag tänker när jag kommer hem sen ska jag knipsa dem ifall ni tänker. Vad fan har du för klor? De ska knipsas och klippas kortare när jag kommer hem. Okej, men nu är det middag. Följ med. Hej. Behöver ni någon hjälp? Här är våran middagsplats för kvällen. Solen skiner. Vi har havet där borta. Så härligt. Nu ska vi sätta oss här. Ska jag sitta? För jag vill ha solen på mitt ansikte. För jag fryser så himla lätt. Vi har rödvin. Vi har lite köttfärssås och spaghetti, sallad och parmesan. Wow, vilken sommarkväll. Fredag ni är. Dålig din vårte. Det är bästa dagen. Det är lördag. Nej, okej. Men god morgon. Klockan är 9 på morgonen. Jag är precis nu vaken. Jag och Benjamin var ju hemma hos hans pappa igår. Käkade middag. Drack lite rödvin och bara totalmuste. Och sen åkte vi hem typ 9. Och gick och la oss. Så skönt. En fredag. Vem har man blivit? I'm such a mature and grown woman. Nej. Men mycket av anledningen till det är för att i eftermiddag ska vi på rave. Nej, men vi ska på 25-årsfirande klockan 4. Och kanske vidare på ett annat firande sen på kvällen. Och jag vill hinna fixa saker. Ah, skitsamma. Frukost! Och jag är så taggad på Jens smoothie bowl. Vi har ätit frukost hos hans pappa i typ 3 dagar nu. Så jag abstar min smoothie bowl. Det är den här t-shirten. Nice. Den är snygg och cool också. Ja. Första tasten på smoothie bowl på 3 dagar. Dunder. Okej, hörni. I min senaste vlogg så hade jag på mig mycket snygga kläder, om jag får säga det själv. Och många nya kläder och sådär. Och många av er har frågat vart plaggen är ifrån, om jag kan länka och så vidare. Men jag tänker att jag ska hålla på det lite. För att nästa vecka så kommer det komma upp 2 olika videos där jag visar upp plaggen. Jag kommer länka, plus att ni kommer få en rabattkod. Så alltså, håll utkik nästa vecka så kommer ni få all information. Så att ni får vänta lite. Nice. Ska jag hämta kaffe? Nu ska vi äta frukost. Bara spela lite Crash Bandicoot innan jag tar tag i dagen. Det är så jävla taggad att spela Crash Bandicoot flera dagar nu. Skitpepp. Så att vi hörs om en stund. Jag ska bara gamea lite. Det är ändå helg. Kolla på den här jäveln. Yeah.
jag spelat tv-spel. Kanske lite för länge. Men jag tänker att jag ska gå ut och ta en promenad. Jag ska också gå förbi Hemköp för att jag har ett paket jag ska hämta. Ja, för att det är en fantastisk lördag. Vädret skiner. Så det är läge att ut och andas in det här härliga vädret. Och... ett paket. Tack snälla. Så, jag är hemma från min lilla powerwalk och jag har tagit en liten kroppsdusch och nu så ska jag göra lunch. Jag har påbörjat här. Lagt upp lax som jag ska göra i ugn. Jag ska göra till mig och Besse. Så jag ska fixa de här lite, sen äter vi lunch. Klockan är typ 1:30 och klockan 4 ska vi på födelsedagsfest. Vi måste äta nu, sen måste jag planera outfit och det är mycket nu. Remember those days, those L's, I couldn't sleep right now. I get paid, fake games, stay in peace. Vi lägger lite färsk ost på laxen. Who's over steak, I gotta eat right. You could be my peace sign. I don't need bad energy around me. I just need sun, you're so cloudy. I wake up good, you're so grouchy. Please get from around me. When the truth don't work, you start telling lies. Thought you were down to ride, you weren't down to ride. Så, nu är maten klar. Och Bessie har kommit hem också. Nu ska vi sitta oss här ute i solen och äta lunch. Vad fan? Vad är det för något? I've been feeling so small. Watch the clock. Så jag gjorde också en liten eftermiddagsdrink med selleri, spenat, ingefära, lime, vatten, isbitar, lite blåbär och lite mango. Åh, så läskande. Den var faktiskt god, men den ser ju fan läskig ut alltså, what the fuck. Ja, okej, nu ska jag dricka det här. Ja, jag insåg att klockan är typ 3, så att om en timme ska vi vara på den här födelsedagsfirandet, så att det är stress. Så jag ska börja locka håret. Sen måste jag välja outfit för det är white party. Så jag måste fixa det så att vi lockar det här håret med ett hopp. Okej, alltså det har blivit så stressigt. Jag har snabbt klätt på mig. Det är white tema, hur heter det? White party, eller skitsamma. Men det fick bara bli en vit topp. Och så tog jag mina baggy jeans från... Ignorera min fucking dammsugare. Tog jag mina baggy jeans från Naked och så klackar vita. Så att lite vit tema ändå. Vi ska vara där om 10 minuter så att följ med så åker vi till födelsedagsfest. Eller åk, det är våra grannar. Ja, men tjena! Är du glad för att du håller? Ja, men grann! Är du 25? Ja, du kan! Du kan! John och Emily som har 25-årsfest. Sluta kolla. John och Emily, våra grannar, har suttit upp värsta 25-årsfesten för Marcus och John. Så det är skitnice. Nu är vi här och... Ha det gött!